Margot Wallström, ny styrelseordförande för Lunds universitet. Vilka är dina första intryck? Jag har känt mig väldigt välkommen. Rektor, med rektor i spetsen så har verkligen styrelsen och alla här fått mig att känna mig rent av efterlängtad. Så det har varit väldigt roligt. Och jag vet ju att jag kommer till ett anrikt och välskött universitet med många spännande projekt framför sig. Så att det är jättekul. Om universitetet ska vara ett världsledande universitet, vilka är de stora utmaningarna? Ja, jag sa i morse i ett sätt att presentera mig lite grann att det, naturligtvis om man vill både förstå, förklara och till och med förändra världen som en sorts övergripande strategi eller vision för det här universitetet, då måste man också kunna möta världen i Lund. Inte bara i forskning och utbildning, men helst också med studenter från hela världen. Och jag hoppas att jag kan bidra till internationaliseringen. Kanske både med en del innehåll där jag kan berätta om vad jag har hållit på med under de senaste åren och så. Men framförallt så att stödja det som redan pågår här och också förhoppningsvis kunna få hit fler studenter. Jag tror också att bredden som man har, alla fakulteter och samarbetet och spännande projekt, och det kan man säkert göra ännu mer av. Men det är ju unikt att man har en sån bredd. Så det ska man utnyttja, tycker jag, till 100%. Jag är djupt bekymrad över att man ifrågasätter vetenskapen. Man gör det på klimat, när det gäller klimatfrågan, man gör det när det gäller evolutionsläran och så vidare. Och här har ju naturligtvis hela den akademiska världen ett ansvar för att se till att man svarar på den utmaningen. Jag engagerar mig mycket när det gäller hållbar utveckling. Jag intresserar mig väldigt mycket för det som är, vill jag påstå, forskningens ställning. Men jag har också sagt idag att vi borde också ha som motto att åt studenterna det bästa. Därför att studenterna är de vi ska mäta hur vi lyckas på. Om vi ser att de representerar verkligen hoppet för framtiden och vi ska se till att vi alltid ger dem det allra bästa vi kan.